11. Då en bil med hastigheten y kilometer i timmen bromsar in mäts bromssträckan upp till x meter. Vid torrt väglag gäller formen y är lika med 14 multiplicerar med roten ur x. Frågan där. Vilken hastighet hade en bil om bromssträckan var 31 meter? Ska vi börja med den? Det betyder att 31 meter är bromssträckan, alltså x. Som vi har A där nu då. Y är lika med 14 multiplicerat med roten ur. Här säger att det ska vara x, så vi har 31. Så om vi har y är lika med. Och tänk på det nu att vi har x meter redan där. Roten ur x meter. Så vi behöver inte ändra någon längdenhet där då. 14 multiplicerar med roten ur 31. Så det är ungefär, den bilen ungefär åker 78 kilometer i timmen. Och sen B säger så här, vilken bromssträcka ger hastigheten 90 km i timmen? Prova dig fram, säger den. Om ni har inte den miniräknare som den här, eller FX7400, så måste ni prova er fram. Men jag har ett tips, om ni har den här miniräknare så tar ni meny. Och sen går ni till graf. X. Och sen skriver vi det lite där. F1. Delete F2 och sen F1. Och sen där också, den under F2, F1. Okej, okay. Sen går vi tillbaka där. Och sen skriver vi 14 multiplicerar med roten ur x då. Så hittar ni x där. Om vi drar den, där ser det så. Om vi skulle titta på när y är lika med, vad säger den? När y är lika med, vad säger vår fråga egentligen? När y är lika med 90 så skulle ni ha g-sold. Och sen ni skulle titta på x-kal. Vi ska räkna kal, x-kal. Så f2. Så har vi 90 där. Det syns inte, så ska vi göra något annat, så ska vi ha exit än så länge. Och då draw. Och så tar vi zoom, F2. Out kanske, heter det. Eller in. 1, 2, 3. In. Exit. Nej, det var out, det ska det vara. F2. Out. 3, 4, x. Så kommer vi till n, f2, f4, x. Så kommer vi där. Sen hoppas jag att vi kan hitta där nu. Så, gissel. Gissel vi igen. Ah, nej, f6. Sen x-kal, f2. Så om vi har 90 där, hoppas att vi hittar. Nej, exit fortfarande. Exit. Exit. Press exit. Exit där. Och så tittar vi i en gång till. Draw. Och sen zoom. Out igen. F4. Vi tar ännu mer. Zoom. F4. Vi hoppas att vi tar. Så kanske. Nu kanske. Vi kan ta att. Vi tar så. Så. Okej. Okay. Gissel. F6. Och sen x-kal. F2. 90. Så har vi den. Så ser ni att 41. Bromssträckan måste vara 41 meter. Det är jätte farligt att åka 90. Ni måste kunna bra reaktionsförmågan.
Den här som de säger här bara är att när ni har trampat bromsen så får ni 41 meter till. Och det är i verkligheten är det svårt faktiskt om man är i fara redan. Så